Vad har du tänkt på då när du har gjort speciellt för kvinnor? Ja, det är ju så att jag har ju snackat med mycket kvinnor under åren och tjejer som har kommit fram till mig och frågat. De lär sig massa olika saker. Ja. För att det kan ju uppstå mängd olika situationer och jag har funderat på det och jag har tagit fram en del tekniker som kan vara lämpad för dem. Just därför att med tanke på att kvinnor är svagare också än män då, menar du? Ja, och en sak är ju en fördel med det och är ju också att de förväntas ju inte att kvinnor kan explodera så att säga. Det är det som är vår styrka, att, det blir styrka. Man kan överraska män på olika sätt. Ja, då skulle vi gärna vilja se några exempel av er. Om ni kan beskriva några situationer och vad man gör då.